Anders! Ja, du! Anders, jävlar om du snurrar med dig. Jävlar. Jag slår ner Anders samma. Andreas, kom nu! Bara dra till över käften! Martin, du får inte vara till. Men det var här ute. Titta, han fick en snäpp på huvudet. Jävla katt. Hon håller ju i sig för fan! Det får! Ja, det är bra, håll i det! Men Anders, du får en tjej. Ärligt talat. Dra till honom! Fan vad drygt. Jag behöver. Anders, kom igen då. Satsa lite nu då! Sandra, gå på! Satsa Hon lite vinner då! fan över dig. Fan vad. Bättre kan du! Och damm. Jävla tomat.